Hej hej och välkomna till Duel the Gaming. Återigen har Razer varit så snälla som har skickat massa prylar till oss. Softies fick någonting coolt och jag har fått ett jättestort paket. Och så har han skickat ett Black Widow Ultimate. Ett mekaniskt tangentbord, fullmekaniskt, som vi får se, jag vet inte ifall det lyser eller på. Jag har ingen aning. Men det ska bli det ska bli ganska kul att prova ett nytt tangentbord faktiskt. Och jag tror att det ska vara ett svenskt tangentbord. Vi får se. Sen hade de skickat en samma grej som Softies fick förra gången. Det är alltså en en mus som heter Naga Epic Chroma. Och den här musen vet jag garanterat att man kan byta färg och så i alla fall. Att den kan köra alla färger i hela världen. Så ska det bli intressant att testa den också. Jag har ju en gammal mus som en kompis lämnar kvar här sedan tidigare. Och den här har 19 knappar på sig som man kan customize helt själv. Så den är egentligen till kanske för någon som MMO:ar mycket eller så. Men den här grejen är extra peppad på. Och när de sa att de skulle skicka den här, jag bara yes! Sånt där vill jag alltid vilja prova, jag älskar prylar. Och här har man alltså knäckt hela lådan. Det är en Orb Weaver. Det är alltså en sorts spelkontroll. Där man håller den här på vänster hand här. Och det ska vara skönt handgrepp och den här ska vara riktigt bra till det mesta av spelen. Jag tänkte prova den och se hur den känns på riktigt. Plus de här andra grejerna. Så häng med! Då har jag provat ett litet tag här. Jag har installerat Synapse som är Razers mjukvara igen då. Eller jag har uppdaterat det för jag hade det sen sist. Och då har jag kopplat in tangentbord, mus och den här lilla spelkontrollen. Och vad ska man säga, tangentbordet, ja, det är ett mekaniskt tangentbord. Jag tycker att knapparna sitter lite väl långt åt höger. I och med att de har lagt till funktionsknappar på vänster sida som har flyttat allting. Min hjärna säger åt mig att VAST ska sitta lite längre bort, men då trycker jag på Q istället. Så det finns då 5 makroknappar på sidan som man kan ställa in lite egna kommandon ifall man vill. Det finns 3 ljuslägen i det här. Tjockslapp. Inga färgval tyvärr, men man kan välja 3 olika dimmade eller om det ska starkt ljus och så. Och då väljer man inifrån Synapse. På tangentbordet så ser ni här då lite nya portar som inte brukar finnas på ett vanligt tangentbord. Det var 4 sladdar som följde med härifrån ut till andra änden. Så 2 USB och sen ljudkablar också. Så för att använda till exempel då ett headset kan man koppla in det här istället för i datorn. Jag vet inte varför man ska behöva göra så ifall man har kort sladd kanske. Och även då USB-prylar kanske om man ska ladda någon telefon eller bara någonting. Så slipper man gå bak på datorn eller fram ifall man inte har något där framme som är ledigt. Så kan man ju göra det. Någon råtta som dricker här. Det klickar ganska högt. Men jag hade en ganska bra mix. Det märkte inte så mycket i videon. Kanske gör det ifall det är tyst. Ifall det är tyst spel jag spelar in. Men det är lite skrivmaskinskänsla över det här. Det är ju för att det väger 3 ton och det är ett mekaniskt tangentbord. Och det finns även ett gamingläge. Så att om man inte vill komma åt Windows-knappen men ändå gör det hela tiden. Så kan man koppla in Windows eller gamingläget. Så man trycker på Windows-knappen, men det kommer inte upp någon Windows-meny, helt enkelt. Musen då. Lyser härligt lila. Jättefint. Det finns 12 knappar på sidan, 19 totalt. Scrolldjuret tycker jag var coolt, för man kan scrolla åt sidan också. Och inte bara upp och ner. Och det funkar även om man klickar in något. Men det är både trådlöst och med sladd, vilket man nu väljer att ha. Och man kan välja färg. Jag tog lila för jag tycker det är jättefint. Det kan skimra lite hur man vill också. Men det var skönt att hålla i. Vill man köra trådlöst så är det bara att dra ut den här jäkeln. Och så sätter man den i laddaren. Så. Och så laddar man den. Till exempel då under natten. Exempelvis så lyser den lite fint så. Sen har vi då den sista kontrollen. Som är en mer spelkontroll. Jag vet inte ifall proffs använder en sån här.
Jag har inte riktigt vant mig än. Det går tyvärr inte att välja färg. Den var grön, racergrön. Man kan välja ljusstyrka däremot. Och det här som var på sidan här, det är inte en analog spak, den klickar. Den är kopplad till piltenterna. Så att nu när jag höll på skrivbordet så flyttar jag runt bland ikonerna här. Men den var som sagt lite svår att vänja sig vid. Jag ska nog prova den lite mer innan jag säger vad jag tycker om den. Men det var kul att testa i alla fall. Och det är ju även makroknappar på alla de här man kan koppla via Synapse såklart. Vast är förinställt på de här mitten-tangenterna. Och även här är det att det klickar liksom mekaniskt. Ja, då är det. Det finns väldigt mycket custom-grejer på Razers tangentbord och så. Så att, vill man ha sånt så är det ju perfekt. Och nu har jag testat det. Nu ska jag prova tangentbord och mus och den här lite grann också. Så får vi se vad jag tycker om det. Men tills dess så kan vi ju ha det bra allihopa och bara kramas och pussas och ha det lite gött. Och ni får jättegärna tumma upp den här videon och skriva en kommentar där nere. Och kika in Softies unboxing-video. Så ses vi nästa gång. Goodbye!